Nu ska jag visa hur man gör när man ska rita ut en vinkel. Vi gör ett exempel här där vi ska rita ut vinkeln 50 grader. 50 grader vill vi rita ut. Det gör man så att man tar sin gradskiva och så vänder man på den så att man kan rita ut det ena vinkelbenet först. Det här går förstås att göra med en linjal också, men eftersom vi ändå har en gradskiva här så kan vi använda baksidan på den. Då ritar jag ut ena vinkelbenet och så sätter jag den här mittpunkten här på gradskivan där jag vill ha spetsen på min vinkel. Där alltså. Och så ser jag till att den här ligger precis vid noll. För nu har jag valt att göra en vinkel åt det här hållet och då måste jag titta på den inre skalan, alltså den som börjar på noll där. Så vi ser 0, 10, 20, 30 och så vidare. Och så vill jag ha 50 grader, då tittar jag, vad har jag 50 då? Jo, då går jag upp till dit och så gör jag en liten markering här. Då tänker jag, jag följer 50 ut här och gör en liten markering där. Sen tar jag bort gradskivan och bara lägger den emot så här. Och drar den från spetsen och ut i min markering så har jag det andra vinkelbenet. Och då har jag min vinkel som är 50 grader. Vi ska göra så att vi ritar en vinkel från andra hållet också. Och se att man kan ju rita en vinkel som har spetsen åt andra hållet. Då gör vi så att vi vill göra vinkeln 30 grader. Likadant gör vi så att vi börjar rita ut det ena vinkelbenet. Så där. Så tar vi mittpunkten här på gradskivan. Och om vi då vill ha vinkeln på den här sidan istället, att den spetsen går sådär. Då sätter jag den här. Och så är det viktigt att jag ser till att den ligger i linje här med där noll är. Och nu är det ju den här yttre skalan jag valt eftersom jag vill ha vinkeln åt det här hållet. Då kan jag ju inte ta som innan för då har jag 180, 170, 160, då skulle jag räkna neråt. Så jag måste välja inre om jag tar från det här hållet och yttre skalan om jag tar från det här hållet. Här gör jag likadant, letar upp vad 30 är, alltså 10, 20, 30, där. Gör en liten markering. Tar bort. Och så ritar jag dit mitt andra vinkelben, så där. Och så har jag vinkeln 30 grader här.